Vi ser att det här är ett behov, att vi behöver ha människor som möter människor som kommer från andra kulturer med andra erfarenheter, inte minst många traumatiserade människor. Så måste vi ha modiga människor som vågar möta. Och vi har fler och fler som möter människor från andra, med andra etniska bakgrunder, inte bara ensamkommande barn utan med annan etnisk bakgrund. I alla möjliga typer av arbete med människor, på boenden, på skolor, på ungdomsfängelser och så vidare. Efter några veckor med kursen har fokuserat mest på flyktingar, men kunskaperna kan användas i många yrken och situationer. Kerstin Lindbäck är en av kursens deltagare och hon jobbar för Svenska kyrkan på Furuhetsskolan. Hon säger att hon trivs med kursen. Det är ingen kurs man sitter av. Det är en kurs man får tänka. Man involverar sig själv. Man får hela tiden tänka på sina egna reaktioner. Det blir väldigt tydligt att man själv är redskapet. Jag känner mig mera beredd och mindre rädd. Och mer kanske också uppmärksam på andras reaktioner. Man kan tänka att det bara handlar om invandrare. Men jag tänker, när jag har varit på kursen nu, så tänker jag så här, att olika kulturer, det kan vi ha fast vi bor i samma hus. Vi olika tankar, olika upplevelser. Det gäller verkligen att våga tänka sig in i någon annan situation. Där.